Hej på er och välkomna till en kalendervideo. Jag vet inte om det här är den sista för i år. Vi får se, jag kanske hittar någon till som jag vill öppna. Men idag så ska vi nämligen öppna Rituals kalender. Det är The Ritual of Advent. Countdown to Christmas heter den. Alltså jag tänkte så att jag ville matcha med kalendern, men jag hade verkligen typ inget rött. Alltså det här är det enda röda jag har i min garderob, tror du eller ej. Och det är liksom en body från Adidas. Ja, men vi ska helt enkelt ta öppna den här idag. Jag har ju öppnat bara en Rituals kalender tidigare och det var förra året. Och vad jag minns var jag skitnöjd. Det var en viss mask som jag fick som jag älskade. Och jag har tänkt på så här, ska jag köpa om den? Men det har inte hänt. Hoppas jag får den nu. Det finns några produkter som jag vill ha från Rituals som är från deras typ glow serie. De låter trevliga. Hur är det tänkt att man ska öppna den här? Oh. Okej. Okay. Men what? Varför ser det ut så här? Vad är detta, Carl? Ska den se ut så här? Eller har jag typ gjort något fel? Hur öppnar man? Oj, förlåt Alfons. Jaha, oj. Easy setup steps. Well, it wasn't that easy. Det verkar som att det ska typ vara som en tomteland. Och så är det en massa hus som sticker ut. För det här är hus så. Eller nej, vänta. Det ska man göra i efterhand. Ja, man ska använda den här för att sätta upp dem. Oh, nej, det ska inte vi göra. Okej, jag fattar grejen nu i alla fall. Vackert, vackert, vackert. Alltså, nu kommer det vara omöjligt att hitta de olika produkterna. Men vi kör. Det blir bra så här, Carlis. Don't worry. I'm positive. Ska jag skita i att öppna sig i ordning eller är det tänkt att man ska göra det? För nu kommer jag verkligen inte hitta vart ettan är och sånt, för alla är ju huller och buller. Jo men nej. Eller jag tar bara den som är närmast helt enkelt. Vi öppnar. First product. Vi har från Tulip and Japanese Jusu. Foaming shower gel. En shower gel helt enkelt. Jag behöver ju shower gels för att jag har ju använt upp alla som jag pratade om i The Body Shop videon. Så att jag behöver nytt mer bara liksom. Och den här var ju en japansk serie. Det är lite kul. Ah, vad är det här? Hand balm från Ritual of Sakura for dry skin. Så det är lite handkräm. Cherry blossom and rice milk. Nice. Står inte ens nummer på den här. Wow, wow. What? Åh, oh, jag fattar. När man väl har satt upp den så ska man sätta en ljusslinga. Vi borde sätta den här ljusslingan någonstans, Carlis. För att man vill att staden ska lysa upp. Hjälp, vilken high-tech kalender de har gjort. I like it, but I don't have the time for it. Vi öppnar vidare. Alltså det är dock väldigt gulligt att det är liksom i form av hus och typ några granar. Alltså, I like. Vi har fått en sån här doftgrej. En sån här, Ritual of Jing heter den. Fragrance sticks. Det är faktiskt skitnice. Jag fick några fragrance sticks från dem. Jag menar, det var någonting jag köpte. Jo, det var när jag köpte så här tålar och sånt till hemmet. Och då fick jag en sån och jag är skitnöjd över den. Då kan väl den typ slut nu. Men här har vi. Nice. Här har vi en till shower gel. Den här är jag inte jätteimpressed över. Den är från deras Foam Fiesta. Jag vet inte. Den är typ lila. Den gör väl sitt jobb, men ja. Jag vet inte. Skål. Vad är det här? Ah, en body mist. Titta, det är skitsäkert att den är i sån här liten format. Så, oj. Kan man ha den i väskan eller någonting? Ska vi lukta? Se vad den luktar. Holy Lotus and Organic White Tea. Jag tyckte att den luktade lite så ärtigt te. Ja, trevligt. Här har vi en till ju. En till body mist. Detta är White Lily and Peach Blossom. Ser ut så. Här har vi en... Åh! En hårmask som man lägger över natten. Detta är från deras elixir collection. Argan oil and shikakai. Vad det nu är. Åh, det är faktiskt kul. Den här ska jag prova. Jag borde typ ha en sån här, du vet en sån här duschcap.
kan få en Ica-påse. Ja, typ. Den är jag faktiskt jättetaggad på att prova. Det är faktiskt kul. Jag har börjat använda en del såna här hårmasker nu på den senaste tiden. Jag tycker det är kul. Här har vi en black soap. Refreshing eucalyptus och olive oil. For body and soul. Nice. Jag fattar inte ifall den är till kroppen eller till händerna dock. Fan, så är det massa lådor och sånt. Fast i miniformat. Jag gillar ju de stora formaten. Här har vi en body cream. Indian rose och Himalaya honey. Det som är nice nu liksom, för att i min body shop kalender så fick jag väldigt mycket såhär, vad säger man, full size produkter. Och här får jag lite såhär mindre. Så att de här är skitcheckiga och typ, ta med, nej men nej, du ska inte bära iväg på den Alfons. Han tog den här i käften alltså. Ja, men det är faktiskt nice när man då har en kalender där man får full size som man kan ha hemma. Och sen de här som är lite mindre size så kan man ta med sig när man ska någonstans. Och så. En deo från Ritual of Samurai. Denna kanske är till dig, Collis. Organic bamboo and sandalwood. Ja, det låter ju manligt. Jag vill nog inte lukta som det här faktiskt. Jag vill lukta. Ja, nej men det här är ju en mansdoft alltså. Men Alfons, du ska inte ha de pinnarna. Varsågod, Collis. God jul. Ja, den luktade gott tyckte jag. Ja, vad tycker du? Är det för män alltså? Ja, de har ju en serie som är för män. Det var ju någon produkt från förra årets kalender som jag försökte pracka på dig. Någon showerhjälm, men du har aldrig använt den. Nej. Vi går vidare. Här är en shower... Ja, du använder den nu. Är den godkänd? Han nickar. Ja. Ja. Men nästa är en energizing shower scrub. Sweet orange och cedar wood. En scrub. Ja, nästa grej. Åh, det här har jag velat ha. Detta är en interior perfume. Alltså såhär, en rumsspray. Jag har velat prova sån här. Liksom bara refresha rummet lite grann. Det är faktiskt jättekul. Detta är sweet orange och cedar, säger man det? Wood? Alltså det är jättesöt. Det ser ut som en såhär liten, vad heter det? Silly bang. Det ser ut som en sån. Den body cream igen. Detta är Holy Lotus och Organic White Tea. Alltså man fattar typ inte alls vad namnen innebär ärligt talat. Men det är en kräm till kroppen. Det är trevligt. Jag gillar de här färgglada förpackningarna. Nu har vi något mer till dig, Collis. Vi har en shower foam i Organic Bamboo och Sandalwood. Så det är trä och bambu du kommer lukta. Varsågod, Carlis. Lukta träd hela gången. En parfym. Hallå, vi var ju när vi köpte den här kalendern så var jag faktiskt och kollade på de här parfymerna. Jag bara, åh, jag vill prova en sån någon gång. Nu ska vi se vad det här är för någon. Rose, verkar det som. Titta. Det är nice också när det är så här i små förpackningar, för då... Ja, man får en liten produkt, man får testa den, gillar man den kan man köpa full size. För nu har jag gjort så typ så att jag har provat lite nya parfymer och då har jag köpt dem i liksom typ 30 ml. Så, det är faktiskt nice. Och vad är det här då? En shower gel. Också Holy Lotus och Organic White Tea. Jag väntar på ansiktsmaskerna, alltså vart är ansiktsmaskerna? Här har vi första produkten, eller vad säger man, nummer ett. Jag väntar på, alltså maskerna, det är de som jag är tagit på. Och mer hudvård och inte kroppsvård. Nu fick vi ett ljus. Den här har jag. Den fick vi i förra kalendern. Men jag tycker de här är skitsnygga. Stilrena med en vit, vad säger man, blankett på. Eller jag vet inte vad det heter. De här kan man liksom ställa på handfatet. De gillar jag faktiskt, de är fina. Och liksom att de kommer liksom, ja, ni ser ju. Nu har vi inte många kvar. Det här rör ju på perfekt ju. Ett till ljus. Den här har vi också, tror jag. Sen förra året. Ser ni? De är ju skitsnygga att bara ställa. Lite smått så. Ett till ljus. green cardamom. Cardamomma. Cardamom. Green cardamom. Ja, ett ljus. Okay. Är det de här? Vad sa du? Vilken är 24? Jag menar, jag tror jag kanske redan öppnat den för att jag öppnade i oordning. Ja, vi har 23 här bak dock. Det här, det är deras Ritual of Namaste Glow
ampull booster. Den här fick jag i förra kalendern som jag öppnade förra året. Och jag älskade den. En liten sån här. Så det är sådana vi har mer av. De är skitnice. För det här är ju glow-serien jag pratar om. Jag har också deras glow oil till ansiktet. Den fick jag också förra året. Och det här är väl någonting som man så här, inte tycker att det är kul att få. Alltså en sån här skrubbhandske. Jag tycker inte de är roliga att få. Det är verkligen så här en utfyllnad. Alltså, to be honest. Men ja, vi går vidare. Kan det här vara en parfym? Nej, det är inte. Oj, vad är det här? Detta är från Glow-serien. Ett serum. Ja, ah, det var ju faktiskt kul. Saffron Flower och Wild Indigo. Ja, ah, ett Glow-serum. Det var ju faktiskt typ den bästa produkten hittills som jag känner så här, wow. Nej men alltså, Alfons han biter ju på stativet. Här har vi något till ljus. Lilla gubb. Japp. Black Oud. Han luktar gott i alla fall. Nice, då har vi 4 nya ljus, Carlis. Nu öppnar vi sista produkten, hörni. Är det en shower gel? Jajamän, det är det. Eukalyptus och rosemary. Så ser den ut. Och det var den sista produkten. Här har oss, nu har du massa att leka med. Okej då, sammanfattning. De produkterna jag är typ mest glad över. Det är parfymen, inte för att jag vet hur den luktar än. Jag gillar de vita ljusen. De är fina. Sen så den här glow-ampullen och serumet jag taggar på. Och rumssprayen. Och doftpinnarna. Det skulle jag säga är de bästa. Sen, alltså det är ju jättebra att man får liksom alltså såna här mini-produkter i krämer och shower gels och såna saker och mini-parfymer och sånt, för att det är ju jättekäckt att ha med sig, för det är ju alltid såna produkter jag tar med mig när vi åker någonstans. Inte för att vi lär åka någonstans nu på väldigt länge. Men I gotta save up. Men jag skulle ändå säga att jag rekommenderar den här kalendern. Jag har varit väldigt nöjd över produkterna jag fick förra året. Och jag har använt upp alla de produkterna. Så att det är kul att få lite nytt från Rituals. Liksom innan förra året så hade jag typ knappt hört om Rituals. Eller jo, jag visste vad Rituals var, men jag hade aldrig provat någonting. Så därför tyckte jag det var väldigt kul med den kalendern. Likaså nu att få testa nya produkter därifrån. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ta gärna och tryck tummen upp om ni tycker om de här kalendervisorna. Ja, jag har tappat båda tumnaglarna. Glöm inte att prenumerera, klicka i klockan så att ni får notiser varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!